Hej allihopa och välkomna tillbaka till Mushasi spelar Subnautica. Det är jag som är Danne och se vad jag har bytt till det här rummet lite grann. Vi har massor med grejer på gång här inne och jag gjorde lite akvarium här, men jag lyckas få in den här. Jag ville bara pröva det så ut, jag fångade lite fiskar. Så det är trevligt, vi har dem här mitt i ingenting i vårt lilla hangout room. Jag har också fått två stycken personer som gärna ville ha ett skåp, tänkte jag, hej. De kan också få ett skåp, varför inte? Vi fyller på vidare här, jag har ett skåp här. Så byggde upp, Melle som var som ville ha den här. Melle som var taggad på spelet, som kunde få lite skåp. Jag tänkte, varför inte? Jag kan bygga större skåp här också. Här får vi en till också som var, jämans, för den ville inte. Det ryms lite konstigt här, men det blir bra. Där får den bli, det blir jättesnyggt. Alltså jag bygger upp fler rum, så vi kan bara fylla upp mer och mer och mer och mer. Jag kan förmodligen flytta på allting senare, men det var det. Ploff 79 JR. Bam! Bam, son! Vad bra! Jag passade också på mellan... Nej, den där ska jag kanske ha kvar, jag vet inte. Så där får vi göra. Jag har diskuterat lite grann hur vi ska fortsätta den här scenen lite grann. För jag vill komma ner och bygga en moonpool. För då kan vi bygga och uppgradera våra skepp lite bättre. Men det finns andra som säger att man borde bygga det här stora skeppet, alltså Cyclopsen. Jag tänkte att jag skulle låta ödet bestämma lite grann vad jag ska bygga. Och alla bara, vadå ödet? Så bara, men så här är det. Jag byggde en också, jag passade också på att bygga sådana här, jag tänkte hur kul att se det, jag byggde en kommunikationsrelä. Och jag hörde att då med den så kommer den säga vart andra kapslar är till och från. Och runt om kapslarna kommer det finnas material och saker. Då hittar jag saker som leder vidare till Cyclopsen, då gör vi det. Och ni är med, okej, bra. Vi öppnar den här relä så vi ser. Spela upp meddelande. CPU, det här är en automatisk distress-signal från Lifepod 4. Koordinater attached. Signerar, no damage. Inga crewmen har specifikt. Inga leaves detected. Recommend invasion. Vi måste få lite kolla. Okej. Okay. Wow. Okej, okay, bugg. Trevligt. För nu, då har jag en signal här då. Så då den signalen ser jag på kartan. För man kan equip den signal. Så nu kommer jag alltid se den signalen. Det är ganska coolt faktiskt. Så då tänker jag att, hej, vi tar oss dit. Måste vi ha någon mat med oss? Nej, tror jag inte. Och vi har ganska mycket med energi. Jag tänker jag ska förmodligen bygga vidare här. När vi får moonpool kommer jag bygga större hus. Jag kanske bygger upp den här lite grann ett steg. För jag vet att man kan bygga upp enkelt ett steg så. Så jag kanske bygga, jag kanske flyttar maten. Eller tvärtom. Jag vet inte, jag har ingen aning. Vi fixar det. Jag måste fixa mer grejer här ute i den här också. Vi kan odla lite olika grejer. Okej, men vi far mot den där. Jag tänkte det kan vara en kul grej att göra. Det är en liten promenix. Jag tänker också den här episoden. Jag tänkte inte klippa så mycket, det blir en längre episod, men jag klipper som ingenting. Och så får vi se energi, jag har kanske lite energi, men jag har med mig vad heter de då? En energicell. Men jag tänkte vi skulle få köra en sån grej, för då kan jag göra fler såna här episoder egentligen, om jag gör lite mindre editering på dem. För då kan jag liksom bara redigera dem i det mesta jag behöver. Oh jaman, så var jag nervös, jag var sån där rördes det så konstigt. Det är spännande när man får omkring i det här spelet när man ser typ en Leviathan på en sån här stor bäst som bara, för den kan äta upp mitt skepp. Den kan ta tag i den och bara krossa mig och så kan jag dö. Och det vill vi inte, för den här har vi en pressure sensor som jag la i. Som gör så att vi kan komma, nu är jag över lite grejer så det kommer bli jättelagget här tror jag tvärt. Men där är en Leviathan. Ah, men kom igen. Var det där borta? Det ser ut som det är någon grejs där borta. Ah, det är här vi är. Okej. För den där har vi hittat, tror jag. Okej, men vi far lite bit bort med det, för jag vill inte offra mitt skepp nämligen. Det är en grej att offra mitt liv, men mitt skepp, nej, det ska jag aldrig offra. För jag tyckte jag var in i den här, fast det kanske är annorlunda när man får liksom main story liksom såhär. Nu ska vi in i den, för det är vanlig Leviathan här nyss. Har den debuggat ur? Wow, lag, där är den, okej. Hitta vägen in innan han dödar oss. Där är vägen in. Okej, in. Okej. För här har vi varit. What? Det var inget nytt här inne. Ja. Hallå. Okej. Vi behöver inte life på 4. Vi behöver inte life på 4. Strunta den. Okej. Vet du vad? Vi tror vi ska hiva den här signalen för så jag aldrig använder den igen. För Life 4, den är screwed. Kan vi hiva den? Kan vi bara snurra ur den? Unequipped. Drop. Bort med den. Okej. Det hänger ett X där. Trevligt. Den behöver vi inget mer.
Okej, okay, bra. Bra, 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 bra. Okej. Okay. Så det var lite en liten letdown, måste jag säga. Jag trodde faktiskt att det skulle vara lite coolare där än vad det var. Men okej, okay, då går vi på min andra impuls. Och det är att, för det finns nämligen Pelle, en av våra kära tittare här. Han sa att jag ska fara på framsidan av skeppet, åt det där hållet. Så finns det som en till dimma, vi ska se om vi kan lägga till här. Vi hoppar upp, ska vi få ett hög hopp på det här. Ja, det är som en dimma där borta, och det är ett tecken på att det finns en ö där. Så det finns en till ö. Det ska vi kolla. Ja, wow, det är lagget uppe. Vi struntar i vad som där nere just nu. Eller? Jo, det är Mushroom Forest. Där är det bara, det är bara galet där nere. Nu försvann typ alla mina frames. Så kan det gå. Jag tänkte för att han pratade om att det kan finnas diamanter uppe. Och finns det, wow. Wow. Det är jättedjupt här. Det är läskig musik. Jag gillar det inte. Upp i vattnet! Det är ingen som äter mig, va? Nej, okej. Okay. Men gud, vad hög musik det blev. Jesus! Sluta! Ja, där borta är det som en skugga. Det är det som man pratar om. Men jag vet inte hur långt det är liksom, för jag tror inte det ska vara så. Men grejen är att om jag då får tag på en skär, då får jag en diamant, för då kan jag bygga en svets. Vilket är egentligen det man alltid ska med sig också, utöver en reparationsgrej. För då kan vi ta oss in på... Håller vi på att köra åt fel håll nu? För där... Nej, vi är inte så långt bort från skeppet nu. Jag måste få lite sats, vi kan kolla. För har vi då en svets? Wee! Det måste vara åt det hållet. För har vi en svets, då kan vi göra... alla vrak vi inte har varit in i. Då kan man svetsa upp alla dörrar. Framförallt inne i Aurora också, det storskeppet. Jesus Christ! Kan det sluta vara så läskigt det här? Men jag måste vara här någonstans. Nu blir det, här blir det ljusare nu. Då måste det vara någonting. Nähä. Wow. Wow! Det är alldeles... Hur långt är det? Jag ser det ljus. Jesus Christ. Är jag helt ute och cyklar? Nu försvann dimman. Har jag missat nu? Är den ditåt kanske? Vänta. Nej. För nu är vi på framsidan. Wow. Jag är nervös. Det känns som att jag har kört fel. Men låt mig kolla en stund. Wow, här. Här har vi någonting. Jag körde för långt, tror jag. Det var inte så långt från där faktiskt, från toppen liksom. Man kör... Wow! Ja, men det här. Det här var jag och Master Frog, en av mina moddar. Vi var faktiskt i det här stället faktiskt en gång för inte så länge. De har uppdaterat det. Ja, det han blir natt. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Wow. För här finns det coola grejer. Det är frågan om jag kan hitta lite... nu blir det laget. Det var typ 3 frames per sekund där. Jag har för mig att det finns coola materialer här. Materialer. Bra att jag kan svenska. Det finns coola material här omkring. Och det finns typ Leviathan så här. Kommer inte ihåg. Vad är det där? Är det en grej? En grejs? Fragment av Cyclops-motor. Bra, det behöver jag ju. Nice. Laggis. När jag kommer ombord på den där, det är alltid lite lagg alltså. Den Leviathan! Attackera mig inte, snälla. Får inte förstöra det här skeppet. Jag älskar det här skeppet. Mer än jag älskar mig själv. Attackera mig inte. Attackera mig inte. Okej. Nu ska vi kolla här. Jag har för mig att det finns några coola så här materialer på typ sidorna och sånt där. Jag ska kolla, vad är det här? Silver. Ja, det var inte så jävla coolt. Vi får ta oss en liten runda runt här, tänker jag. För så vi kanske hittar mer bitar av Cyclopsen. För det var det vi pratade om. För det är som flera bitar av hela stora Cyclopsen man behöver.
för att få klart hela blueprinten liksom. Jag har för mig att de flesta andra bitar har jag som redan är klart liksom. Så den jag behöver hitta är en signal. Hur kollar de där? Wow. Röstlag. Men den har vi gjort, den har vi gjort. Vad är det där? Jag vill se vad det är för någonting. Nej, det går bra. Jag behöver inte veta det där. Wow. Oh, det är marken här. Ah. All right. Hej. Fullt med dangerous gas over here. Dangerous. All right, men vi vill upp där i alla fall. Det är målet. Wow. Okej. Okay. Oh. Är den där annorlunda färg eller är det bara jag som inbillar mig? Det kan vara annorlunda. Jag ska kolla. Guld. All right. Diamant. Ja, det var det vi behövde. Nice. All right. Okej, okay, så då kan vi göra en svets i alla fall. Det är jättebra. För då kan vi som sagt, vi kan börja utforska alla saker mycket, mycket bättre då. För då kan vi skära upp grejer som vi inte, dörrar vi inte kunde komma in i förut. Nice! Oh, guld. Oh. Oh. Jag tycker fortfarande det är konstigt att jag inte kan se den här bättre, jag är rädd. Oh. Det ser så roligt ut, jag vill plocka upp dem men det går inte. Det kan vara mer diamant, vänta. Vad är det här i? Guld. Oh! Det ser ut som ett monster. Ah! Och så lätt. Oh! Det där är en box. I boxarna kan det vara random vad det man kan scanna. Vad är någonting? Dive suit! Oh! Nice! Alright, coolt. Många roliga grejer här omkring. Vi får hålla mer, ännu mer utflippen på botten tror jag. Jag vill hitta resten. Vart har vi alla bitar? Det är lite läskigt och lite laggigt, men det är okej. Okay. Det är coolt. Det är väldigt coolt. Jag tror att fragmenter är sånt som man, det hittar man typ nästan bara i vattnet. Jag vet, kanske att man hittar det på land också, det är jag osäker på. Okej. Okay. Okej. Okay. All right, så vi parkerar här. Vi parkerar. Boop. Yeah. Åh nej. Okej, okay, vi måste kolla läget lite grann här nere bara. Jag är lite sugen. Och så ser vi det här. Guld. Ah! När vanligtvis i livet skulle man säga nej till guld. Nu blir det ena gången. Diamant! Yes! Cool, det var här det var diamant. Guld. Hej, guld. All right. Upp på land. Nej, jag får inte med min skjutgrej. Tusan! Jag vill vara i fred! Ah! Jag har inte med min propulsion cannon. Jag tänkte inte jag skulle fara hit. Okej. Okay. Oh, grotta! Ah! Låt mig vara i fred. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte så här. Oh. Litium! Alright. Okej, okay, vi tar med oss den här för att få lite mer ljus med oss. Det är bra. Jesus Christ. Kan det bli dag? Tack. Låt mig vara i fred. Jag bara låter. Låt mig vara i fred. Ooh. Är det dyka eller är det? Oh, wow. Wow, alltid. Åh, oh, nej. Kan det inte vara vatten här? What? Okej. Okay. Ooh. Jag vill ta hit min kompis hit så jag kan föra ner, men det går inte så bra tror jag. Hur djupt är det? Jag måste bara tvärkolla. Jag har syre så jag klarar mig en bit. Jag har en bit. Wow, det här går ju jättedjupt. Dykar djupt. What? Okej, vi måste upp. Jesus! Hur kommer man hit ner då? Finns det någon annan väg in för på vår lilla berg. Vägen ut. Oh yes. Åh, vad rädd jag blev. Jag blev jätterädd där tvärt. Oh, litium, tackar. Litium behöver man ju för att uppdatera sitt skepp. Eller sin båt. Sin bas. God dang it.
Inte mycket man behöver i och för sig. Jag tar ganska mycket nu. Det är lite rare. Guld. Har de uppdaterat den? Jag får man ska kunna gå upp i grottan här på något sätt. Kanske man kan. Hej grabbar, är det bra? Robin var i fred. Robin var i fred. Jesus Christ. Åh! Okej, det är dag. Bra. Bra val. För jag får också man ska kunna komma in i den här alien-basen. Men där, för vi kom ihåg att vi hittade en nyckel för några episoder sen. När vi var på The Floating Islands. Jag får man ska ha den med sig för att komma in här typ. Wow. Okej. Okay. Vad ljus. Eller om man ska hitta den här någonstans. Ah. Ja, precis. Man kan scanna den och bygga egna typ. Eller något sånt. Hej. Okej, okay, data nedladdning alien artifact. Det växer alger på en exterior den här indikation visar att det var den blev övergiven för 100 kanske tusentals år sedan. Kanske finns en avvis mycket kraft i den fortfarande. Kanske man kan använda den med annan teknologi. Ja, det är det vi ska göra. Vi ska sätta in den här. Men vi har ingen, tror jag. Vi fick ingen av det där, va? Nej. Precis. Då måste vi hitta. Men vi har ju en. Däremot har vi inte den med oss. Så det är mindre bra. Men i alla fall så ska vi utforska den här lilla ön, tänkte jag. För här finns det grejer. Ah, här var vägen upp. Lite lagg. Lite lagg. Lite lagg. Lite lagg. La la la. La la la. Oh, här fanns den. Hej! Vad trevligt. Men jag vill ju in i själva... Jag kan inte komma in här någonstans. Litium, tackar. Nej, inte den här vägen. Men då har vi en sån där, men jag har inte så mycket mat. Här vill vi upp. Yeah! In i grottan. Vi ska in i grottan. Kolla, nu tar jag på min kniv, nu är jag beredd. Hörrni, jag ser det. Jag såg ju bara långt avstånd, lite lag, men det var ingen dött då. Ja! Inte så. Okej. Okay. Aj! Fyr sa jag. Wow, okej. Okay. Varför har jag aldrig byggt en ficklampa för egentligen? Det är inte så svårt. Men den här fungerar också som en ficklampa. Åh, lag. Nu är det typ ingen frame. Ja! Kan det sluta? Okej, okay, bra. Tack. Det kanske var mycket alien-teknologi där som mässade upp mina inspelningsgrejer. För tusan aliens! Varför ska ni alltid hålla på? Oh. Två vägar. Den här vägen känns spännande. Okej. Okay. Här var ingenting, okej. Okay. Wow. Ah! Okej, okay. Förlåt. Det var inte meningen. Guld. Det lät som att jag var i vattnet när jag knackade den där egentligen. Tick, tick, tick. Hur många litium har jag? Jättemånga, jag tar fler. Varför inte? Okej, två vägar. Jag väljer alltid vänster när jag får välja, så vi går vänster. Vet inte varför. Det blev det bara så. Men där såg lite spännande ut. Litium? Nähä. Du, litium var inte rare på det här stället. Jag är på väg ner till samma... vi är på väg till samma grotta. Okej, strunt i det då. Då går vi upp. Då vet vi det. Det var tur vi gick till vänster först. Så ser att det är alltid bra att gå åt ett håll. Man väljer ett håll och så får man hålla sig till det. Vart är där uppe nu? Jesus, det är typ svårt att se när man är van att vara i vatten. Man bara, jag kan ta vart jag vill. Men gud vad mycket litium! Hej grabbar! Hej bare! Hej bare! Bränslekristall. Jag har ingen... scanna. En bränslekristall. Det kanske man får ner i... Kan man scanna någonting annat här? Hallå? Jag är här för att utforska. Finns det någonting fint jag kan kolla på? Snälla. Au. Jag ramlade. Au. Förlåt, aliens. Jag förstår varför ni vill döda mig för jag är klumpig. Och jag kanske kommer att törsta ihjäl. Jag tror vi bara gick runt i cirklar nu faktiskt. Wow. Okej. Okay. All right. Jag menar. Hej! Ge mig den där. Hej! Diamant! Tack gode gud!
Då kommer vi inte härifrån tomhänta. Yay. Den här vägen? Och ett hål bara. Au. Jag bara ramlar hela tiden. Sluta. Det gör ont. Vart är vägen ut? Jag gillar inte det här stället längre. Det skrämmer mig. Nej. Jag får törsta ihjäl igen. Salt. Tack salt. Okej, vi gör så här. Vi gör så där. Vi tar dem där. Vi tar alltihop. Oh, det var en liten... Ah. Oh, jeez. Okej, vänta. Ja. Åh, oh, gud. Vi kommer ut. Okej, okay, bra. Då får vi göra så här, tror jag. Undrar om vi ska... Wow. Okej, det var lite dangerous. Det var väldigt dangerous. Det var väldigt dumt. Okej, det var väldigt dumt. Det är fåglar. Hej, vilken filterfågel. Nice. Vänta, vart tog våra lilla... Vart tog våra båtvägen? Där. Nice. Jag tänkte vi får kolla lite grann på... Oh. Lag igen, trevligt. Vi får fara tillbaka och bygga en svets, tänker jag. Och sen får vi fara hit med... Undrar om vi ska fara... Om vi har byggt svetsen, då kan vi åtminstone fara och hitta lite andra coola grejer. Men jag tänker att det skulle vara kul att fara in i den där alienbasen och utforska lite igen också. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Magnethite. På Magnethite? Ah, ah, ow, ow. Jesus Christ. Ow. Det gjorde ont. Vad är det? Finns det några mer sådana? Okej, jag måste upp till båten. Magnesite? Vilket blueprint av det? Vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Du där. Du ska inte ens... Du ska inte ens kolla på mig. Dive suit! Yes! Då har vi hela den. Nice! Okej. Okay. Kan vi byta... Den där energicellen. Den har 4 charge fortfarande. Okej, okay, det är bra. Det klarar oss en stund till. Men jag har som inga... Jag tror inte jag har någon annan energicell. Jag har bara en energicell till. Då får jag bygga dem. De är dyra. Jag tror man kan hitta så här en laddningsgrej till dem sen. Men det är fortfarande en bit bort. Liksom, allting är en bit bort. Jag får aldrig vad jag vill. Wow. Jag vill bara fortsätta, nu, det känns som det ska vara coola grejer det här området, men samtidigt så tror jag visst, jag tror att vi hittar de coolaste grejer just vid ön. Wow. Så musiken är funky! Varför är det så funky musiken? Okej. Okay. Alright. Vi far uppåt. Det är bara 400 meter alltså, det är inte långt. Det här måste börja märka upp den då tror jag. Jag får 2000 meter den andra gången vi får när vi bara tvärchansade. Så jag bara, det här måste bli fel. Det här blev nog fel tror jag. Jesus, det är inget långt alls. Nice, jag tror jag ska märka det nu med att jag har den bara bakom mig. Severe. Jag är med. Okej, okay. Vi lämnar den här båten där. Boop. Bam, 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 bam. Vi måste dricka lite vatten. Åh, nytt meddelande, nice. Ja, ah, förlåt, fullt. Tusan. Okej, vi lägger in... guld här. Bra, okej, jag måste ha vatten, tack. Okej, jag tror jag har mer vatten. Jag tror Sara är den som har all nygjort vatten. Så filtrerat vatten. Och så tar vi en sån där bara för att. Bara för att jag kan. Mm, åh vad bra allting blev. Åh vad bra, tack så mycket. Jag vill bara att det ska gå fort för att jag har så lite, jag har inte sorterat någonting. Äta mer, pepepepepe. Warning. Blood loss detected. Och då blood, ah, för jag var inte bra. Okej, okay, har jag någon heal? Har jag någon heal-grej? Det har jag. Det var jättebra. Ah, som gör illa så jag blood loss alltså. Eller alltså, det var väl dummaste jag sagt någonsin. Men man, jag visste inte att alltså att vi liksom dog, förlorade som allt andra så snabbt. All right. Frasse, snör in. Nej, du har salt här, okej. Okay. Vem har guld har vi här också? Har jag ingen ordning här? Hallon, jag tror du har guld numera. Du har fullt med guld, okej. Okay. Ja, men då får Pelle få guld och silver, bra.
Diamant, litium. Emily, vad har du? Kvarts, okej. Okay. Tony, vad har du? Bly. Okej, okay, coolt. Du får också magnetit från och med nu. Vem var det för, vad var det för någonting? Det var Pro. Du får du har cave. Okej, okay, då får Melle, du får litium, all right? Diamant, det måste vi göra någonting bra av alltså. Jag tror Pro kan också få ha diamant i sig just nu, bara för att jag ska... Vem är det som har den där? Jag hade en till, va? Men har jag salt i flera stycken? Det tror jag inte. Bear Boss. Du har några coola grejer, men inte riktigt. Mackan har litium. Jaha, du har litium! Det är det jag letar efter. Jag undrar om vi ska lämna det där. Ja, men okej, då gör vi så här. Då kollar vi på... Vad är det vi behöver för att bygga svetsen, all right? Och vart har vi laserskärare? Diamant, batteri, titan och cave sulfur. Ja, men det var ju bra. Det var ju nice. Okej. Okay. Titan börjar vi med. Vart har vi det? Har vi där, Madeleine. Titan. Vart har jag diamant? Jag tror att det var samma. Var inte båda i... Jo, där. Kolla. Vilken batteri har vi, just det. Har vi något tomt batteri? Kan vi ta en sån istället? Vi tar ett batteri. Så. Jättebra. Yeah, ba. Vi springer bara igenom det här. Så gör vi nu en svets. Vad är det här? Bloss. Scanner. Vad har vi annars? Statisgevär. Har vi fått en stasis? Nice. Det kan vi också bygga. Dykningsrulle över ner ficklampa. Men vi ska bygga en laserskärare nu. Yeah. Det är sjukt nice. Utrustning. Okej. Okay. Vi kan göra purple artifact. Jonkristall och 2 diamanter. Wow! Vad är ens en jonkristall? Jag har inte sett dem ens. Och vi måste ha en sån där någon gång. Kabelsats och fibermaska, en återandare. Det prefereras också när vi är på djupa hav så går syre bort långsammare. Absorberar och så får man tillbaka till... Okej, okay, man får bara... Den måste vi ha. Strålningsräkt är den vi har, tror jag. Vi ska behöva konstfiber, tung dykardräkt i ammunition ger 50% mer kroppsskydd. Det är nice. Fenor. Det här måste vi också bygga. Standard O-Tag, glas, titan och silverman. What? Det är inte så dyrt. Silverman, 2 glas och 3-4 titan. What? Det var ju jättebilligt. Varför har jag inte byggt den för? Glas. 1, 2, 3, 4. För då kan vi göra sådana. Och så 1, 2, 3, 4. Och vad var det med? Kom inte ihåg. Jag har redan glömt bort. Ja, det är bra. Det här är så typiskt. När jag gör det här off-cam. Det tar mig så mycket tid. Jag bara... Vad gör jag? Vad är jag ute efter att göra egentligen? Men det måste vi ha. Okej. Okay. Silverman. Kolla. Det är... Silver har jag i pellets, tror jag. Ja. Bra. Nu är du. Kolla nu. Nej. Standard. Har jag inte... Jag måste avequipa den kanske. Yeah. Ficklampa. Den ska vi bygga också kanske. Hi, nu du. För den här första gav oss 30, så vi hade 75. Och den här gav oss... Gav oss 90! All right! Vi kan vara utanför båten i 2 minuter. 2 minuter och 15 sekunder. Wow! Dessutom om vi fixar rebreather. Hur mycket var den kostade? Rebreather. Kabelsatt och fibermaska. Hur var det man fick fibermaska? Det här sa också så här. Jag tror att det var bara... fibermaska. Fiber. Fibermaska. Provexemplar av krälranka. 2 stycken. Men har vi inte gjort sådana där? Jag tror vi har gjort sådana faktiskt. Nej, Sara. Lägg av. Nu. Ska vi se här. Silikongummi. Okej, okay. Wow, Jesus Christ. Jag gör så här. Det här. Hej. Yay. Så, tackar. Fick flera stycken. Man måste passa på när man ändå håller på. Boink. Och sen så gör vi fibermaska. Yeah. Jag bara chattar igenom. Yeah, boy. Är det 2 stycken per styck? Okej, okay, nice. Så. Och sen så var det... Nu ska vi se här. Alltså jag kommer aldrig ihåg. Det är helt galet vad lite jag kommer ihåg. Och sen kabelsats.
Det är inte så himla dyrt heller tror jag va? Kabelsats, Silverman bara. Oh my god! Vad bra grejer vi gör nu, det är helt galet. Pop, pop, pop. Så ja, yeah boy, yeah boy. Och så sen så bara alltså, så billigt gör en kabelsats där va. Man bara, ja men det där, silver. Så här, nice. Och återandade. Nice. För då går alltså syren långsammare när man är ta av den, ta på den. Det är strålningsigen, det är helt meningslöst numera. Tror jag. För det, nu har det gått så pass lång tid. Jag tror att Melle kan få ha ut. Nej. Jag tror att Ploff, såna här bak. Du, Ploff Junior, du kan få ha armor som jag inte använder längre. Bra. Du får hålla min heliga armor, så får det bli. Fibermaska. Jag tror Sara får fortsätta ha massa extra. Det är silikongummi, det såg likadan ut. Det var därför jag blev så förvirrad. Jag bara, men det kanske fanns i. Ah, ja. Kolla noggrannare. För nu har vi svetsen. Så då kan vi gå och scanner. En charge. Måste man charge scannen? Ja, kolla. Då gör vi det nu när vi ändå håller på. Då byter, för det här är jättebra med den här charging stationen. För då kan man bara, allting som behöver scannas kan jag bara, ja men jag byter ut batteri när jag ändå här som alltid har fullt liksom. Och så ser man på mätare där när de håller på att laddas. Jag tycker det är jättecoolt. Alltså du vet, när det här spelet kom så hade de inte såna här coola grejer. Ska vi säga, av så. Och sådär ja, nice! Men undrar om vi har, vi fick ett till meddelande. Så vi hinner göra ett till meddelande på den här episoden. Jag måste bara äta lite igen. Ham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 
Vi tar en gång till. Blood loss detected. Blöd loss för mycket. Förlåt. Okej. Det här är livpod 6. Hög prioritet med det är en hög prioritetspassagerare ombord. Coordinator attacks. Vi landar en klick bort från crash site. Okej. Livepod 6. Ditåt. Okej. Men det kan vi göra. Wow. Ja, men vi kommer ihåg att dit bort är det är inget svårt att komma ihåg. Vi vet vad vi ska med det. Jesus Christ. Ditåt. Yay. Jag har 1% kvar. Jag kommer vänta tills den är tom innan jag byter, alltså. Jag bryr mig inte. Eller jag kanske gör det nu med att vi har energi i för sig. Vi ser någonting. Kolla, jag byter den här så bara, byt. Och så byter vi ett hel. Yeah! För nu har vi kvar vår andra energicell, men den måste laddas. Men däremot så har vi, vi har ingen sån än. Vilket är ganska sugigt egentligen. Undrar om jag har gått en till crash-site som vi redan varit i egentligen, men det kanske finns, för jag fick höra kommentarer att jag har missat någon rum som redan var öppna. Jag bara, nej, det är inte jag. Hej! All right. Lys, åh, laggis. Okej. Så. Nu är det. PDA. Crewlog. Okej. Bly. Vad är det här? Bloss, okej, coolt. Det fanns alltså ingenting här. Inte ens en död person. Hej! All right. Okej, men då kan vi lämna. Det här behöver vi inte göra mer. Då kan vi lämna den här. Skräp. Det var skräp vad det var. Jag behöver inte lägga mer. Okej, vi lämnar den så. Och sen så. All right. Det var inget mer. All right. Då. Oh! Hej! Ät inte min grej. Och nu ska jag fortsätta bara kolla. Vilket håll är. Dit ska vi egentligen. Så vi får hit lite grann. Bara kolla om vi hittar någon. Liten del till. Vi har lite tid innan vi kommer upp med sån 40 minuter. Det blir en lång episod. Men då får ni veta hur det blir när jag inte redigerar något spelat mycket. Jag klipper ju bara en gång kanske. Kanske jag klipper två. Power transmitter. Den hade jag tydligen. Vad det nu är. Wow. Ah, inte Mushroom Forest. Nej, inte Svampkungariket. De skrämmer mig. De skrämmer mig så mycket. Skrämmis. Skräm. Det gillar jag inte, vi får hit oss istället och kolla läget. Men jag kan ändå fara 300 meter. Och 300 meter, det är ganska djupt. Jag vet att jag har hört om en grotta någonstans. Där det ska finnas moonpool-bitar. Den grottan är jättedold. För det ska vara som bara ett hål mitt
på random ställe bredvid ett stort vrak. Alltså det är som utpekat på det sättet. Men det som är så konstigt, för vraket är ganska bra, och bredvid vraket finns det hålet. Det måste jag aldrig hitta det vraket. Och jag har sökt, det vill jag lova. Men jag kollar inte upp jättemycket online, för jag tycker att det är lite tråkigt att kolla upp allting online. Vänta, är vi tillbaka på... Jag önskar jag hade en karta alltså. Och är vi tillbaka på... Ja, vi är tillbaka. Vad roligt, det var inte meningen. All right, vet du vad, vi får ner botten här. Vi har bra depth. Så vi får då kolla här lite på botten, för det lär finnas coola grejer här. Vi har hittat cyclopsbitar förut, så varför, det lär finnas mer. Och man får ännu djupare, för nu är det bara 100 meter. 100 meter är ingenting. We need to go deeper. Wow, laggis. Laggy. Wow, ah, Mushroom Kingdom. Jag tycker inte om Mushroom Kingdom här. Det laggar så mycket, för allting spånar. Och det här är det värsta stället, tror jag. Det var någon som sa det någonstans också, att det här det är ett av de jobbigaste ställena, i och med att det laggar fram så mycket grejer. Så jag tror inte, det är inte bara jag. Sen är det inte det här spelet optimerat heller för 5 öre. Det är inte helt släppt än. Det är bara Early access. Men det är coolt. Wow, laggis, jag bryr mig inte. Sitta med grejer. Vi är nästan nere på 300 meter. Vi är på 200. Oh, här. Vad är det där? Det ser ut som en... Wow. Vad är det för någonting? En till fläkt. Vi hittar sånt på ett annat ställe ju. What? Alien Pipeline Database. All right. Åh, nej. Inte sånt där igen. En teleportis. Vad gör de här? Varför går de på mig? Jag utforskar ju bara. Låt mig vara i fred. Låt mig vara i fred. Jag är ganska vänlig. Jag håller bara på att kolla runt. Kommer inte göra någon illa. Om inte de attackerar mig. Då kan kniven rycka fram. Och då är det död eller dödas. Wow. Okej. Okay. En Leviathan. Okej, vi far förbi den, va? Kan vi? De är inte så snabba. Så länge jag inte stannar så är det lugnt. Han ser mig inte bra. Bra. Lite nervös. Jag är så himla... Nej, lagga inte nu! För guds skull! Nej! Inte lagg! Sluta! För över här. Han kommer inte se mig. Där har vi. Fragment motorn. Ej! Kan vi göra hela nu, eller var det där liksom bara en bit av den? Oh, förlåt, ursäkta, oops. Ursäkta mig, jag drar fram här. Jag vill bara fram. Vem kan stoppa mig när jag bara rullar fram? Okej, det är lugnt. Okej, vi tog alla bitar här i alla fall, vad bra. Ja, men coolt. Riktigt nice, jag ska se, finns det något mer runt hörnet här? Lite lag kanske, vad härligt. Den bästa si... Ooh. Vad är det här? Jaha, det är mini-floating islands. Ah, coolt. Vad roligt. Hör du? Jag ser dig. Hej. All right, lite kvarts på min ära. Åh, du, hajen. Pappa, hej. Vi faller ifrån. Jesus Christ. Okej, det här var ganska coolt ställe också faktiskt. Det är också som sagt, nu önskar jag att jag hade en karta. Gud vad nice att kunna märka ut det här stället. Men det finns ju en stor karta. Jag har varit sugen på att skriva ut den och göra egna anteckningar på den. Så jag, alltså så här, det finns en som är bara som färger så här, bara, det här är ett område och det här är ett område, såna grejer. Det här var sjukt coolt att ha den utskriven, så jag kan själv sitta och bara, åh, här hittar jag sånt och här finns det och bla bla bla. Okej, jag hade tänkt avsluta episoden här, men det här är ganska coolt, så jag vill gärna... Hörde ni? Wow, vad lag! Jesus, vad lag! Den där vill jag ha. Stadsgivär, men det har jag redan tror jag, men jag gör det ändå. Säkerhets skull. Den där var jag ute efter. Power cell fragment charger.
En av två! Det är Power Cell Charger, det är hur OP som helst! Skämtar du med mig? Den är riktigt nice! Åh, oh, ät mig inte! Wow! Och den andra biten! Jag bryr mig inte, ät mig! Det är lugnt! Jag bryr mig inte, jag vill ha den här! Ja! Suck it! Suck it, era sugiga saker! Ni som bara biter på mig! Tycker ni att ni är coola nu, va? Tycker ni det? Jag var jätterädd, tvärt, men jag lyckades. Finns det andra coola grejer här? Typ som att gå in där. What? Oh my god. Oh. Nej, vad coolt. Man får in i den. Gud vad ät mig inte. Det där var häftigt. Vilken rolig liten trudelutt. Trudelur. Hör du? Vad är det där? Oh, en diamant. Nice. Så skum ut. Wow. Jag kan inte se så där. Man fortsätter bara hela tiden. Mer grejer. Wow. Lite lagg, men det är lugnt. Jag bryr mig inte. Au, sa jag. Aj betyder sluta. Åh nej. Man kan gå in här. Den förstör inte mitt skepp, va? Nej, jag tror det är lugnt. Propulsion cannon, det har vi redan. Men det är lugnt, jag skannar ändå. Okej. Det fanns inte jättemycket här. Nu har vi mycket mer syre. Kolla vad långt... Åh, vad är det här? En grej. Simladdningsfenor. Commando share, yay! Okej, jag fick en sorts fenor. Nice. Power cell, bra. Vi har den redan, men jag blir så vacker när jag ser den. Den är så vacker och jag blir så glad. Men nu, mina vänner, kolla här nu. Det här är nytt. Nu kan vi öppna förseglade dörrar. Haha! Åh, vad coolt! Jag är jättetaggad. Ser syret vad långsamt det går ner nu också. Stressen är som borta. Stressen är som borta. Ja la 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 la. Yeah. Okej. Data. Power cell. Oh, en till grej. Yes. Cyclops fire suppression. Okej, coolt. Okej. Vi måste fara ut nu. Och så sen så... Okej. Och så sen så kör vi in igen. Åh, vad nice. Okej, attackera mig inte. Nåde är den att attackera mig. Måste reparera lite när jag håller på. In. Yeah. Lite lag. Och musiken var hoppat en gång. Okej, in. Vi bryr oss inte, vi kör. Yeah. Det var en till dörr här inne. Åh, jag känner mig som en utforskare. Jag älskar det. Kan man reparera den där? Det vill jag inte ens pröva. Vi kollar här nere först. Prawn suit! Yes! Åh, nice! Det är min Master Frog suit. En av 20. Okej. Prawn suit torpedo arm. Okej. Så det är lite olika grejer här. Skämtar du med mig vad mycket grejer jag måste hitta? All right. Kul att vara många bitar på ett ställe i alla fall. Prawn suiten är den som kan gå djupast i spelet. Där kan man gå typ 2000 meter, jag gissar bara, men typ så. Okej, så det är massor av bitar jag behöver hitta. Okej, coolt. All right, det var ändå coolt att hitta några stycken nu då. Den där har vi redan. Okej. Så, svets. Yay, den äter ju upp ström, den här svetsen. Så vi fortsätter, så kommer jag måste... Man kan ju bygga en liten låda på skeppet också. Det blir bra, för där kan man rymma massa grejer. Man kan ha allting, kan man ha en liten låda. Men det är en bit bort som jag vet inte ens kommit i, så. What? Okej, jag tror vi måste få tillbaka och hela igen. Hela. När jag säger hela så menar jag luft. Här borta, yeah. Nåde den som attackerar min båt. Den är helt oskadad, bra.
De låter mig vara i fred här alltså. Nu är du, okej. Okay. Är ni redo? Nu, och nu är det lite lag, men det bryr mig inte. För det, jag tror att... nej men kom igen! Så, och så igenom här. Yeah! Okej. Okay. Okej, okay. Vad hittar vi för någonting? Vad hittar vi för någonting? Hittar coola grejer. Vad är det här? Öppna. All right. All right. Power cell. Ja, men det har vi redan igen. Okej, okay, okej. Okay, okej. Okay. Det är ändå coolt. Det är ett coolt ställe. Ett coolt ställe. Vad är det här inne? Jag ska kolla på styret igen då, för jag blir lite nervös. Där har vi den. Där har vi. Där har vi den. Just det, det påminner mig om att jag ska lägga in... kom igen. Är det så här djupt till? Nej, det är det inte alls det. Okej, okay, den är bara låst. Okej, okay, öppna. Tydligen de här skärmarna man kan man ha i basen. Där kan man tydligen lägga in så här bilder som man kanske har på datorn bara. Och då tänkte jag, gud vad kul det ska vara att kan lägga in fanart där. För vi har en del fanart faktiskt. Det är ganska kul. Så jag tänkte det ska vara kul att kunna lägga in dem i båten. För jag kommer bygga till det sen när jag gör lite mer byggvänligt. Då kommer jag... Oh, vi klarar. Okej, okay, coolt. För då tänkte jag skulle... Om det funkar så enkelt, då kommer jag göra det. För det kommer bli jättekul. Hopp, så. Yeah! Awesome! Det ska vara kul att lägga in lite fanart och använda det mer, för det finns ju som sagt ganska mycket. Och jag brukar visa det på streamen, men jag tycker det var kul att ni andra får se också. Kanske vi har en korridor med fanart. Det skulle vara sjukt coolt i alla fall. Men hörni, här! Nu blir det här en jättelång episod. Men det tror jag ni gillar. Ni verkar gilla det. Så det blir spännande vad ni tycker. Säg också vad ni tycker om det här lite mindre redigerade. Jag tror att när jag klipper ut så lite som möjligt så kan jag göra fler episoder av det här. Det blir lite laggiga, jag brukar skriva bort den laggigaste bitarna. Och så brukar jag bara visa er det som jag tycker var den roligaste biten och så. Men skriv vad ni tycker om episoden här nere i kommentarerna. Tycker det var roligt, tycker det var lite för mycket, tycker det var lite för lite klipp. Tycker det var mycket som hände i alla fall. Och skriv vad ni tycker jag ska göra nästa episod. För jag kommer vänta någon dag innan jag spelar in nästa episod. För jag fokuserar på massa andra grejer också. Men som sagt, om ni gillar episoden, lämna en kommentar, lämna en tumme upp. Om ni inte redan gör det, prenumerera. Och så ses vi i nästa episod, där vi typ bygger det storskeppet. Vem vet, vi kan ju pröva i alla fall. Tills dess, det är jag som heter Anna. Och hej då!